Nanne Bergstrand, varmt välkommen till Hammarby. Jag tackar för det. Ja, lämnar Kalmar FF här och det har varit en del prat om var du skulle hamna. Hur kommer det sig att valet föll på Hammarby? Jag sa när jag, redan i somras när jag bestämt mig för att sluta i Kalmar att antingen så kommer jag ta en klubb där det är direkt som man kan slåss om och komma tillbaka till Champions League. Eller så ta något där det finns möjlighet att bygga upp någonting. Och det tycker jag, alltså bägge, det är en utmaning att bygga någonting här utifrån Hammarbys utgångsläge. Så vad är det som gör det intressant för dig? Ja, så Hammarby är en av de största klubbarna i Sverige och definitivt så ska man ju spela i Allsvenskan. Och det finns en potential som är ganska stor i den här föreningen. Sen har man gjort ett väldigt gott intryck. Att det, man har visat på att det pågår ett väldigt bra arbete bakom den här mediebilden som vi ser utåt. Hammarbys trupp, dagens trupp, vad har du för bild av laget du tar över? Ja, jag har ju sett dem här mot Östersund. Det är ett lag som jobbar väldigt mycket med att försöka spela ett passningsrikt fotboll och skapa mycket chanser. Man har väl haft svårt att omsätta de här chanserna fullt ut. Jag tror det är enormt viktigt att man bygger ett spel redan i Superettan som är hållbart i Allsvenskan. Och det är det jobbet som vi kommer att börja här. Så Nanne Bergstrands spel som är hållbart, hur ser det ut? Ja, alltså det är ju passningsinriktat givetvis. Väldigt tysk-influerat. Alltså att det är väldigt mycket högt tempo i spelet. Och att man söker ganska mycket genombrottsspel. Så det gäller ju för oss att se vilka spelare som passar för den här typen av fotboll och försöka flytta oss det hållet. Det går inte direkt, men vi ska flytta oss åt det hållet och så får vi se hur snabbt det går. Vad ser du behöver föras till den trupp som finns idag? Ja, det behöver väl tillföras givetvis lite fart, tror jag. Så det blir viktigt för oss. Kanske lite mer spelare som klarar av att löpa i djupled. Och sen är det också viktigt att ha en backlinje som klarar av att spela en modern fotboll så man inte behöver spela för djup försvarsspel hela tiden. Hur skulle du beskriva dig själv som ledare? Nyfiken. Väldigt intresserad av att utveckla människor. Och i detta fallet är det fotbollsspelare då. Men det är, och jobba en hel del med mentala processer på spelaren också. Det är viktigt för det är ju trots allt det i huvudet, vad som händer i huvudet som styr rösten av kroppen. Men också och ta vara på spetskvalitet hos varje spelare och försöka få ihop det i det här spelet. Just den här utvecklingen av spelare, många i Hammarby vill gärna se fler egna produkter i laget. Hur ser du på den biten att jobba fram spelare från egna ledare? Ja, alltså det här med unga spelare är ju en viktig bit. Och det har ju visat i Kalmar. Vi hade väl 9 av de 10 mest unga laguppställningarna när man gick igenom Allsvenskan den här säsongen. Så det är en viktig bit. Så för mig är det inte egentligen viktigast vad det står i pressbetyget, utan det är potentialen och vilka kvaliteter spelaren har. Man kan inte bara plocka fram en spelare bara för att han kommer från Hammarby, utan det är ju trots allt potentialen som är också det viktigaste i det hela. Men jag tror att för framtiden handlar det också om att plocka fram spelare som kan säljas vidare. Och då blir det viktigt med den här akademin som är påstartad och där det redan görs ett bra jobb. Så det kommer att komma talanger här. Du är såklart starkt förknippad med Kalmar nu, en lång, lång session där. Vad är du mest nöjd med under dina år som tränare? Ja, alltså, vi tog ett SM-guld 2008, men det är egentligen inte det som är den stora bedriften där. Utan det är att de 10 år vi var i Allsvenskan så var vi i topp 5-7 av de 10 åren. Det är den största bedriften. Så är det kontinuiteten som du är nöjd med? Eller en jämn prestation? Ja, jämnheten i det här prestationen. Ska man nå resultat så behöver man ha en jämnhet ute på banan också. Men då krävs det ju att spelare klara av att tänka likadant ut på banan. Så därför är det viktigt att alla spelarna lär sig exakt vilken spelmodell används och vad ingår i min roll. Vad tillför jag till den här gruppen i den rollen? Så där kommer det göras ett jobb som är både teoretiskt och praktiskt ut på banan.
Och här har vi en jättefördel med tanke på att vi nu spelar på en fantastisk arena, men vi har samma underlag på träningsplanen, vilket gör att vi kan möta det här spelet ganska mycket. Kalmar jämfört med Stockholm och Hammarby, det är stort intresse kring Hammarby. Hur ser du på den biten, just yttre trycket så att säga? Ja, det kommer givetvis att finnas, men jag tror att det är viktigt att vara fokuserad på det inre arbetet så mycket som möjligt, för det är trots allt det som påverkar resultatet, och gör man bra resultat så är det lugnare utåt också. Vad händer nu då, närmsta tiden här? Närmsta tiden så ska vi se spelartruppen och diskutera den, och utifrån dess tankarna i spelsätt som vi har. Sen för min egen del så handlar det om också återhämtning. Jag kommer att åka på semester här. Men det kommer säkert bli en hel del arbete under den semestern, det misstänker jag. Mats Ingblad, sportchef, ni känner varandra sedan gammalt. Ja, det gör vi. Spelat ihop i Halmstad BK och legat lumpen ihop. Så vi känner varandra ganska bra. Det är ett väldigt bra val som Hammarby har gjort där, och vi kommer att ha ett väldigt bra samarbete.